Ja, Micke Karlsson, uttåg i Svenska Cupen. Jag tänker att vi börjar med det som hände här på slutet. Olyckshändelse. Kan du berätta vad som hände där? Ja, det var väl när kampen där och Sandvikens spelaren Rustas fick skridskon över handleden. Så ja, väldigt mycket blod och jag tyckte vi agerade på ett bra sätt där Rasmus Sjöström var fram direkt och tryckte tillbaks. Och liksom, ja, nej, det var bra agerat av alla spelare och speciellt Rasmus Sjöström där som fattade direkt vad som hade hänt och agerade på ett bra sätt tycker jag. Och sen samlade ni laget och tar ett gemensamt beslut om att avsluta matchen helt enkelt. Hur gick tankarna? Ja, det var 1,5 minut kvar och vi låg under med 3-1. Det var ju skärrade spelare i båda lagen liksom och det viktigaste för oss just då var att alla skulle må bra liksom och att Sandvikens spelaren kom iväg till sjukhus och ambulans kunde komma in på ett bra sätt liksom. Så det var det var ett beslut liksom att idrott ska vara kul och man ska må bra av det liksom. Det var skärrade spelare där ute så vi tog beslutet att vi avslutade. Tråkigt slut, men om vi ska prata lite om matchen i sig. Det slutar 3-1, vad säger du om den? Ja, jag tycker att vi börjar bra om vi är aggressiva och får in 1-0 där. Sen tycker jag att Sandviken jobbar sig in i matchen och är lite hetare än oss över hela banan. Så det är... så... 4 matcher blev det den här Svenska Cupen, uttog i semifinal. Hur skulle du summera hela helgen? Lite blandat tycker jag. Jag tycker att vi har spelat väldigt bra vissa matcher och sen har vi spelat mindre bra. Liksom. Det är väl den där stabiliteten vi vill komma åt, att vi har ett grundspel som är på en hög nivå hela tiden. Och det är det vi söker och det vi jobbar efter att få här till serien börjar. Men annars tycker jag att vi har haft en bra helg så det här kommer ihop som grupp på ett bra sätt. Och, vi tar med oss mycket matnyttigt framöver som vi ska med oss. Tack så mycket. Tack.